att jag gick, eller? Karolina vet om att jag gick, eller? Mm. De vet om att jag gick, för du behöver inte vara oroliga. Nej. Eller? Det behöver de inte. Det behöver de inte. Jag har stått... Du kan ringa dem ena, jag kommer sen. Jag kommer sen. Ja. Eller? Ja. Linni vet om det, vi är ute. Hon men när kommer vi? Det kommer vi. Vi kommer på andra vägen. Eller hur? Gör vi ju. Eller? Ja. Jag kommer sen, eller hur? Ja, vi kommer sen. Vi kommer sen, och din pappa ska komma idag. Ja, han kommer snart än. Eller hur? Eller? Ja. Och bara nu är med Maja, då måste vi vara kvar där. Eller? Det behöver inte jag. Nej. Eller? Träffa oss sen, gör du. Eller? Och imorgon är vi som går iväg. Eller är det ni? Ja, idag är det du, Lotta. Idag är det jag. Då får du sjunga, imorgon är det vi som sjunger. Eller hur? Jag får sjunga idag. Ja. Jag vet inte vad ni säger, jag vet inte vad ni säger. För någon får...